Diskomputer. Hej! Vad härligt att vi är så många. Och hej, ni kommer vara, jag vet inte hur många kommer att titta på. Och Ingrid sitter där. Jag har min mikrofon eller, ja, som kommer fungera någorlunda. Att det blir ingen eko på inspelningen. Och jag har en lampa, så det allt är professional. Vi är på Oli Morsnikos. Och jag kommer titta på er. Ni får liksom be om ursäkt, men ja, jag gillar att ha ögonkontakt, och när jag har några online-kurser så jag kan inte på Facebook, så jag blir irriterad för att jag ser bara min face. Ja, jag har väldigt spännande tema som ni kommer liksom bli sura på mig eller väldigt lyckliga. Vi kommer måla grönt utan grön färg, så jag har lagt undan en grön färg som är där. Ja, men det är en väldigt rolig princip. Jag har målat hela mitt liv utan grön färg i mina tavlor, fast det är mycket grönt. Därför att man får grön färg med blanda med blått. Och jag kan visa vilka färger jag har här. Gula och sen blåa. Prussian blå. Ultramarinblå, den här min cerulean. Och sen violett, här är jag. Och röd, vitt. Så vi kan ta alla färger. Men den viktigaste är gul. Den här blev orange. Det var lustigt, den skulle vara varm gul. Men de här två gula har vi. Och sen det, uppsan. Den beige också har mycket gult kan man säga. Oj då, jag blir jättesmutsigt. Och vi kommer jobba med landskap. Det enklaste. Från början skrämde jag er att vi ska måla grönt utan grönt med den här fåtöljen. Och så vilka miner fick jag. Så jag tänkte jag kommer utsätta oss för fåtöljen, så kan ni sitta lugn och ro på kvällarna i era fåtöljer. Men vill du måla något annat så kan du göra det. Men det ska vara väldigt enkelt form, för att vi ska bli koncentrerade på det, för att det ska bli en landskap med grön utan grön. Men när ni tittar på en sak på grönskan så ser ni väldigt mycket blå. När man går i skogen så fattar man inte att i den gröna finns väldigt många skogar, de blåa skogarna. Bara på våren finns väldigt mycket gult i det gröna. Det ljusa, det här oskuldfulla, va? Det här vackraste gröna. Ja, men den här resan är väldigt spännande. Och ni kommer lära er väldigt mycket. Den här blå färgen är väldigt, det är kallfärg. Så vi kommer få den här värme i den här kylan på den här andra cirkeln. Där vi har mycket spännande saker i det. Jag vet att det är en viktig övning. Och ta hänsyn till det att du kan få ganska mycket blått, men ändå kommer man uppleva det som grönt. Så ni kommer få se det. Och sen det är väldigt fint, jag har lagt det liggande format. Men jag ville visa här att det kan vara stående format också. En format i landskap. Så du kan bestämma dig om du vill ha en dynamisk landskap eller liggande format. Jag tänkte jag kan göra, eller jag vet inte, jag ska bestämma om en stund. Därför att kompositionellt mässigt i landskap kan vi liksom behandla liksom horisonten, vi kan behandla som hur träden är byggda och sen vad ska det vara för element i horisonten. Oftast horisont innehåller det här djupa perspektiv, eller horisont, landskap innehåller djupa perspektiv, men det behöver inte vara. Det kan vara liksom skog, men behandlar vi skog som landskap? När den är lite längre ifrån, va? Vad lustigt, ordet landskap som kanske är på, vi är påverkade av sången som jag vill bo i jämsta landskap, va? Det vet jag inte, men för mig landskap är lite säd, träden är långt ifrån, någon väg som är liksom från någon fin film eller hemifrån. Så liksom, din upplevelse att landskap är väldigt personligt,
Så jag kunde inte ta landskap hit. Och vi ska inte titta i internet. Vi ska ta fram den här landskapen från oss. Så jag ska göra så här. Nu tittar jag på vad vill jag ha för... Faktiskt var lustigt. Jag känner för den. Och vi ska inte lägga kolbitarna här som jag håller ut också. För att det blir pulver. Jag ska lyfta upp bara lite grann. Och själva kompositionen, jag kan kanske skissa lite grann för att hjälpa er att lösa det. Låt oss säga så här. Vänta, kommer du se det? Jag ska ta ganska stort. Så här. Om du har stående, så horisonten, det hade vi kanske pratat nu på kursen. Ta inte så att säga harmoniska horisonten. För att då blir det väldigt, väldigt tråkigt efter 5 minuter. Ideal, liksom, vi kan ta den här. Och sen om du tar någon väg, så ta inte vägen sån här. Eller jag kan säga så här, att jag kan göra en väg så. Och sen jag kan ta lite träd här. Nu är det redan horisonten, eller hur? Och sen jag kan göra någon liten bit här av någonting. Va? Vill man ha litet hus så kan man göra det. Men du behöver inte, för att huset kan vara liksom röd eller någonting. Va? Men om jag vänder igen på den här andra liksom, väggen eller liggande format. Så har du också... Det är viktigt att du tar lite himmel, inte den här grodans perspektiv, inte fågels perspektiv, för att då får man på ett annat sätt landskap, och jag vill gärna att ni målar grönskan. Så liksom, då är det viktigt igen också att du har den här grönskan här, du kan ha träden här, men att den här grönskan kommer att vara, och jag försöker måla den här grönskan på ett ganska, liksom att säga, stort penseldrag. För att vi får få. Och sen om vi har grönskan här också med träden, så har vi som landskap ändå. Och sen kan man göra här någon väg. Eller med vägen, nej, vi struntar i vägen. Så jag har en landskap bara med horisonten här. Det kan bli tråkigt. Nej. Men vi gör så här att vi lär oss med penseldrag som vi hade gjort med vatten. Eller hur? Det var också lite problematiskt för några med vatten. Men jag kör det här övningen. Jag hade lite problem med penslar, men jag tog 6 år, 2 stycken, så det betyder att jag borde måla med den. Och vi har lite papper. Jag har lite olja, och använder ni olja i att blanda ihop, så du kan ta den senare. Jag kan kanske visa, men vi har så här att om jag kan skissa lite från början, va? Så liksom, jag gör så att jag kommer ha lite, det var bra. Och sen har jag en liten träd här. Ja, det är intuitiv målning. Verkar så. Jag tog inte suddgummi, men det spelar ingen roll. Här har jag. Och sen jag kan ta en liten träd här. Så har jag har 2 stycken som tvingar mig till mitt beslut. Och resten kommer bli gräsmatta. Och om jag kommer göra som först, jag kommer göra trädet, så jag tar den här starka blå från början och tar liksom det här ultramarin och cerulean. Så jag kör med mina diagonala linjer, och här bygger jag strukturen med mina, kan man säga, fält som kommer vara där så. Just förbereda sig till det gröna. Och så hade du inte varit medveten om det, att jag målar blått, så hade du inte tänkt på det. Så tänker ni på det? Att nu lägger jag lite så här. Då får jag ljuset med detsamma. Och lämnar jag skuggor. Och skuggor kommer bli blått. Så hur enkelt som helst, eller hur? Ja. Och jag gör så här, och då tar jag lite grann. Så liksom, det här är lite blandat nu redan, men jag tar, vänta, vad har jag, den blåa, ja, här är det. Prussian blå, som liksom är lite mörkare.
Och jag tar det igen, gult. Så fort du tar gult så kommer det bli grönskan med skuggan. Så. Och sen har jag, den suger ganska mycket. Nu blir det torrt. Så. Och nu gör jag, om en stund gör jag den här. Så. Och då tar jag lite ljusare den där. Så jag tar mycket gult. Så det är grönt. Och det är väldigt sån här ungträd. Som ni ser att jag använder penseldragen, korta penseldrag för att blanda. Det finns, ser ni att det finns ingen liv i den. Men jag ska göra så här. Nu blir det gräsmatta som är längre penseldrag. Och sen sätter jag lite här. Violett. För att få livet på ett annat sätt. Det är trevligt, va? Och sen ska vi se här. Ska jag göra stammen. På ett annat sätt. Jag tvättar inte pensel som ni ser. För att jag vill ha den här stämningen. Att det är blandade färger. Och här blev det lite tokigt. Så jag ska lägga det med så här. Så har jag lite träden. Gillar jag det? Här är lite för stort yta. Så jag kan ta lite violett här. Och sen bygga lite så här. Hos mig är diagonala linjer som är viktiga. Och alla målar med höger hand, va? Här. Ja. Leonardo da Vinci målade med vänster. Väldigt mycket med vänster, så det är åt andra håll. Och så det är väldigt häftigt, va? Ni kan kolla på hans grejer. Jag blev väldigt fascinerad när jag tittade på hans teckningar. Inte på målningar, det finns inte någon penseldrag på målning. Medan jag pratar så får jag matematik för 17. Jag måste tvätta den här. Vad går jag matematik? Så det är för jämna drag. Det är inga fält som är dynamiska. Du kommer ihåg Maria, vi jobbade med brist på matematik. Nu är det lite bättre. Men ni kommer inte prata ständigt som jag gör. Så liksom man kan bli lättare att måla. Så här. Och nu har jag den här skuggan. Det här trädet har väldigt mycket just olika toner. Ser du Ingrid där? Ja, hon är någonstans försvunnen. Och sen då tar jag igen lite den och gör, nej men den borde vara mer brunt. Vi så här och jag gör inga grenar. Men jag, liksom får, jag bryr mig inte om att det inte är exakt brunt färg. Men den stämmer med landskapet. Och här. Jag börjar jobba med min fina lugna landskap. Så jag vill ha den så. Det är som man uppfattar det nästan som en grön här. Det är väldigt kallt gul. För att det är lite grön, liksom turkos färg. Med detsamma måla på andra sidan. För att då får vi uppfattning att det är fortsättningen här. Så, och sen tar jag lite här. Hur lite cerulean räcker så liksom att få upplevelse av den här. Oj, vad vattnigt. Här är blått, men jag måste ta här gult för att få skilja på de här två fälten. Pussa, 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 Lina, pussa. Så. Mm. Och när jag gör långa penseldrag så blir det väldigt lugnt gräsmatta som ni ser. Så. Väldigt fin, mysig gräsmatta. Ja. Väldigt tunn här. Men varför är du så tunn här? Så. Och. Vi får se. Fortfarande liksom här. Jag ska. Hur ska vi göra himlen? Vi har ju som, vänta så. Vi ska göra så här. Och igen tar jag här, väldigt nära. Oopsan. Jag måste testa liksom, det är den här citrongula. Som är här, som jag mött. Och det är grönskan ändå. Som man ser bakom trädet.
där man har horisontella linjer. Nu slosar jag ner. Men vi får se. Så. Och så. Det är den här horisontella linjen. Vill jag ha lite liv i det? Vi ska se, jag står för nära, men jag ska se hur jag mår, bra, mår av det. Okej. Det här är aura här och det här aura här, så den ska inte vara. Här borde vara ljust. Vill jag ha ljust här och sen har jag lagt för mycket grönt, så jag måste ta bort den delen med pappret. Och sen tar jag i en citron och har den här. Vi får se. Så, nu. Det blir som ljuset. Jag tog zinkvita för att få den här ljusa delen i tavlan som kan vara väldigt vackert när liksom man får lite ljusskugga, ljuset i. Ja, så. Och sen tar vi igen här. Det är lite grönt, det är gulaktigt. Jag ska måla ganska mycket blått om en stund. Mm, gillar jag det? Här är fel, ser ni? Bakom är för mycket gult här. Så som det stämde inte. Och här finns inte fortsättning på det. Så liksom jag tjatar på er att göra det med detsamma. Men det gjorde inte jag. Så har jag den här. Som fortsätter. Det är ganska... Nu får jag lite annan gul färg. Det är två gula. Citron, kadmiumgul. Och sen citrongul som du har här. Och här kan jag lägga lite till. Så jag får en liten skugga här. Och här ska jag köra lite mer blått, så ska ni se hur häftigt det blir. Jag ska utmana mig lite. Mm. Så kör vi så här. Så tar vi lite mörkare. Mm. Titta vad häftigt, va? Jag gillar det. För att då fick jag plötsligt upplevelse av någonting annat. Det här blåa. Vänta, vi ska se så. Så. Och sen så här med detsamma. Mm. Så det här, det blåa lyfts upp. Är det blått här? Det är ultramarinblå nu kommer vara. Så det är prussianblå, ultramarinblå och ceruleanblå som vi har. Och det var en till blå som jag inte tog. Men, vänta. Den här var för varm som ni ser, va? Men jag ska inte ta gult än så länge, inte än. För att jag vill kolla hur ska jag åstadkomma landskap på ett annat sätt. Här ska jag göra så. Åh, vad vackert. Så här. Så jag väntar tills det gula kan man säga. För att ni kan se att man uppfattar det som grönt. Eller hur? Det är lustigt. För att det här dominerar väldigt mycket. Och min kropp mår väldigt bra med den här delen. Och vänta, vi ska se. Nu tog jag för mycket vatten. Oj. Mm. Jag vill måla ganska snabbt för att ni ska inte sitta här en timme med den här leken. Så nu har jag den delen. Och det är alldeles för... Här är något fel. Den här färgen är fel. Den här ultramarin. Den ger mig för mycket värme. Så jag vill ha den här. Jag låter den torka lite grann. Eller sugas in i det här pappret. Så. Mm. Och här ska jag lägga om. Jag tvättar inte pensel än. Och sen tar jag lite det citrongula till den här delen. Och sen här har jag det här mätte. Jag tar en annan, den här kadmiumgul. Varför har du, försvinner du här? Så en fin bit. Okej, jag ska ta den senare. Mm. Så vi ska se. Och har jag grönt här. Och den delen, det är hela tiden för horisontella penseldrag. Här var det alldeles fel. Det borde vara, jag gjorde tvärtom som Magritte gör. Istället för att ha en skugga under trädet så gör jag det ljusare. Men det kan vi, man kan leka. Okej, så här ska vi göra en liten bit. Och det var lite
brunt, eller det var violett, vänta, så. Här. Så jag, som jag har violett färg för att kunna få nu. Så. Och sen den här kommer vi bryta lite. Jag kommer bryta det med, när man uppfattar det som en vatten, eller hur? Men jag ska göra så här, att jag kommer få ändra lite grann här. Igen. Så liksom förena hela tiden. Och jag vill lämna den ganska mycket. Här börjar bli tråkigt. Och då, vad ska man göra med den här tråkiga delen? I turkos, i den här cerulanblå, finns en annan lösning på. Nu har jag inte rent pensel, men den innehåller lite nu det gula. Så vi kan som få den gula igen här. Så om du lägger det blåa som skuggan, och sen kommer du få en liten bit av det gula i det blåa, så kommer du få, nu har jag liksom tröskel, eller vad det heter, liksom lite vatten och lite någonting. Men här, ni vet det, en princip som är väldigt viktigt, att man måste få varmare här för att kunna uppleva att det är nära oss. Så det är en princip som är väldigt viktig. Som ni ser att, vänta, jag ska ta lite kanske den här djupare färg. Hoppsan, det var tufft. Jag ska göra den här, gömma den lite grann. Så den kommer vara så. Och den närmar oss ganska mycket här. Vänta, vi kan lägga nu lite till. Och kör här. Här ska vi göra så. Det här var lite, vänta, vad har jag, din turkosa? Eller så. Därför att jag tänker på balansen snarare nu. Och sen, det här är ingen balans. Nu är det mer balans. Det var för mörkt. Det var. Och, vad är det för färg, den där? Det är också, den är violett, Huba. Ja, det var den. Mörkvioletta. Ibland ser man inte när man tar färgerna och minns inte. Den här sticker ut, men den bygger upp fin stämning. Ja, jag ser här. Wow! Och himlen. Om jag vill göra himmel. Det är väldigt som lugnt som landskap. Det här trädet är som är för kort jämfört med själva. Den går ihop med det här berget, eller, så jag ville liksom lyfta upp den på något sätt. Så nu blir det liksom bättre. Och liksom, när det gäller himmel så kan du leka med, vi ska inte göra himmel grönt, du behöver inte göra det. Men man kan göra en sak som kan vara väldigt roligt. Jag kan liksom leka solnedgång. Så jag kan pigga upp och för mycket vatten. Hoppsan. Pigga upp min landskap med det orangea. Och kan jag ta en gul färg nu? Eller som den orangea igen här. Det är lite tunt målad. Så här. Och här bakom. För att det ska bli konsekvent. Och då tar vi den här violett, liksom orangea. Vilken lustigt papper. Ja, den suger på lustigt sätt. Så. Det är vackert, va? Och sen vi ska se hur ska jag göra med det gula igen. Därför att liksom gula, det är solen. Och sen kan man ta blått. Men då blir det grönt. Men då tar jag så här. Vänta, vi ska se. Här ska vi göra lite starkare. Det var lustigt att jag får sån här. Nu blir det bra. Nu känner jag att det är okej. Okay. Sån här linje, just det. Det var fel linje helt enkelt. Den är, himlen följer inte berget. Bergets linje, va? Så jag ska se.
Här horisonten. Okej. Och då lyfter jag upp den här på ett speciellt sätt. Vi ska se. Den här delen kan vara väldigt vackert. Jag kommer ihåg från Smögen, de här rosa, fantastiska rosa solnedgångar. Och nu kan jag ta lite, utan att riskera grönt, så kan jag ta lite blått här. Så. Och sen tar jag den här. Och då kör vi lite blått här. Jag kan ta en turkos. Eller den här cerulan passar mig bäst. Men då kan jag göra så att jag tar cerulan och vit. Zinkvita. Så det blir mer distinkt. Och när man har den här zinkvita så liksom får man lite ljusare. Och får vi se. Som vi ska se här. Om det är drastiskt kapat, det vet jag inte än. Gå ifrån tavlan, jag står här inklämt. Jag ska titta på den om en stund, när jag målar klart. Och här ska vi ha. Och här ska jag undvika gult och blått, för att jag vill inte ha grönt himmel. Så liksom här. Och jag kan ta lite här på den. Det ska vara grönt där. Jag ska gå ifrån. Nu måste jag se. Det passar bara den här röda. Är för röd här. Då ska jag göra så här. Där. Den var alldeles för röd. Och här. Uppfattar man tavlan som grön? Eller hur? Utan grön. Och den här delen. Som jag ser här i min skärm. Jag uppfattar liksom det är lite blött. Och om jag vill göra den grön. Mer grön, va? Så vad skulle jag kunna göra då? Då lägger jag mer gult. Här. Jag lägger gul färg på den. Då blir det mer grönt. Och jag har tagit den citrongula. Men om jag gör kadmiumgul. Vi ska se. Om jag tar kadmiumgul. Då blir det också samma effekt. Och om jag liksom gör lite andra penseldrag så kommer jag få lite gräs här. Från våra förra bilder. Ja. Vill jag ha den där gräset? Ja. Jag vill ha lite lugn i den här landskap. Så jag kan liksom, nu är det för mycket vatten så den löste lite grann. Och igen gul. Så du kan jobba med det gula. Att liksom lösa det här. Om du vill inte ha vatten. Men du vill ha en landsgul färg. Liksom mer grönska. Jag fick mer vatten. Mer grönskan, eller hur? En mer äng. Kan jag titta på det här? Ja. Här är lite för ljust. Men vad kan jag göra då? Det är som en liten stund till. Så jag ska se om jag kan lösa det här så. Och sen jag tar lite igen cerulan. Och kan lyfta upp den här på något sätt. Här. Men jag accepterar det. Det här är ljuset så att säga. Vänta så. Det är mer soligt och den här är mer. Och här skulle jag kunna lägga. Så liksom, ju mer jag lägger gult, desto grönare och ljusare blir det här. Och så. Ni behöver inte måla några blommor eller några detaljer. Bara liksom jobba på att man upplever man den här grönskan som en viktig del av tavlan. Så nu gjorde jag matematik igen, Alina. Oh. Så ska vi göra så här. Så jag tar den här kadmiumgul. Och sen lägger jag ganska tjockt på den här mörka blå. Så kommer jag få mer ljusare grönt. Så. Och här kan jag liksom lägga lite till. Vänta, vi ska se. Så egentligen borde jag inte ta alls vatten nu. För att liksom det här är nästan... Nu är det bra. Liksom det fungerar jättebra.
med de här bitarna av, hoppsan, nej, inte orange. Men vill jag sätta någon orange, just det, man kan utmana sig själv, varför inte? Här, så fick jag några toner av någonting annat. Eller hur? Så ni kan testa det. Jag använder nu horisontell penseldrag. Och den till exempel, jag kan dämpa ner igen. Eller den här. Så som den finns under. Så ju längre du jobbar med... Nu är det vackert. Ja, jag gillar det. Så liksom, ju längre jag jobbar, desto har jag bättre effekt av den här grönskan. Så. Och sen här sätter jag lite gult. Så jag får... Så här. Får effekten av färg, av gräset. Här var det väldigt slarvigt. Oj, oj, oj. Så. Liksom. Eller hur? Så liksom, förstår ni själva resan? Det är väldigt lugn landskap det är som lagt det orangea. Och jag kan behålla det. Vill du ha den blåa himmel? Trädet är liksom, som ni ser, det var det enklaste att göra. För att liksom, du har korta penseldrag och fälten. Du målar med fält, eller kan man säga fläckar, va? På olika sätt som du lägger. Finns det några frågor? Nej? Ingrid, har du någon fråga? Ja? Nej, vad bra. Men då gör vi så här. Oops, hela datorn är att hålla. Jag avslutar just inspelningen. Vänta, vi gör så här att ni som kommer att titta senare, det är så rätt många, så jag närmar lite grann. Som ni ser att det här, det blåa, hela tiden är liksom med det gula. Så man får olika effekter av opsan. Det här, att du får upplevelse av den grönskan som du målar utan grönt. Ja, så har du så bra. Och vi avslutar själva kursen här. Och ja, vi ses.